Välkommen till denna livsförändrande föreläsning. Om du någonsin har glömt ett namn bara några sekunder efter att du hört det. Om du har studerat i timmar bara för att glömma allt på provet. Om du går in i ett rum och inte minns varför du gick dit. Om ditt huvud känns överfullt av information. Om du inte vet vad som verkligen är viktigt, då är den här föreläsningen inte bara för dig. Den är exakt för dig. Du kommer nu att lära dig de exakta stegen som låser upp ditt sinne, förbättrar ditt minne och hjälper dig att komma ihåg allt du vill för livet. Det här är inte bara ännu en video med 5 tips för bättre minne. Det här är ett djupt, kraftfullt system som kommer att hjälpa dig att helt förändra hur ditt sinne fungerar med start idag. Och det bästa av allt, denna föreläsning är också fantastisk för din svenska. För medan du lyssnar lär du dig hur du använder tydliga, starka svenska meningar, stärker din förståelse och bygger upp ditt ordförråd på ett naturligt sätt. Så oavsett om du vill klara prov, minnas allt du läser, tala bättre svenska eller träna ditt sinne som ett geni, stanna kvar till slutet. För om du tillämpar de steg jag snart ska visa dig, kommer du aldrig mer att glömma det som är viktigt. Och du kommer äntligen att känna hur det är att lita på ditt eget sinne igen. Låt oss börja. Steg 1. Förstå hur minnet fungerar. Den verkliga orsaken till att du glömmer. Innan du kan lära dig att minnas allt, måste du förstå varför du glömmer från början. De flesta människor tror att de har dåligt minne. De säger saker som: jag är inte smart. Mitt sinne är svagt. Jag kan helt enkelt inte minnas något. Men här är sanningen. Du har inte ett svagt minne. Du har ett otränat minne. Det första misstaget är att vi aldrig har lärt oss hur minnet egentligen fungerar. Ditt sinne är som ett bibliotek. Föreställ dig att ditt sinne är ett bibliotek. Varje gång du lär dig något, ett namn, ett datum, ett faktum, är det som att placera en bok på en hylla. Men om du inte ställer boken ordentligt, inte märker den och aldrig tittar på den igen, går den förlorad i bruset. Exakt det händer i ditt huvud. Information kommer in, men stannar inte, eftersom ditt sinne inte överför den från korttidsminnet till långtidsminnet. Och det är nyckeln. Korttidsminne kontra långtidsminne. Så här fungerar det. Korttidsminnet är som en griffeltavla. Du skriver något på den, men om du inte sparar det suddas det ut. Långtidsminnet däremot är som en permanent anteckningsbok. När något väl lagras där stannar det för alltid. Men de flesta människor lämnar allt i korttidsminnet. De hör ett namn, men upprepar det inte. De läser en sida, men kopplar den inte till en känsla. De pluggar inför ett prov, men repeterar aldrig materialet.
så överförs informationen aldrig till långtidsminnet och försvinner. Föreställ dig att du är på en fest. Du möter någon. Han säger: "Hej, jag heter Mark." Du ler, skakar hand, pratar några minuter och går vidare. 5 minuter senare frågar någon: "Vad hette han?" Och ditt huvud är tomt. Varför? För att ditt sinne hörde namnet men bearbetade det aldrig. Det upprepades inte, kopplades inte till något känslomässigt, visualiserades inte. Så det försvann. Föreställ dig nu att du möter Mark igen, men den här gången tänker du: Mark, som Mark Wahlberg. Och han liknar honom lite till och med. Du ler. Du upprepar hans namn. Trevligt att träffas, Mark. Senare säger du namnet igen. Nu har ditt sinne fokuserat, kopplat och upprepat. Det har byggt en starkare väg. Och nästa gång du ser honom minns du det. Lärdomen är: minne är ingen talang. Det är en färdighet. Och som alla färdigheter börjar det med att förstå hur det fungerar. Om du fortsätter att kasta in information i ditt sinne utan att förstå hur det lagrar den, kommer du alltid att känna dig förlorad. Men om du tillämpar det du nu lär dig, kommer du äntligen att känna dig i kontroll. Så kom ihåg en sak innan vi går vidare. Ditt minne är inte trasigt. Ditt system är trasigt. Och idag bygger vi ett nytt system tillsammans. Steg 2. Ge fullständig uppmärksamhet. För du kan inte minnas det du aldrig riktigt lade märke till. Här är en hård sanning. Du har inte ett minnesproblem. Du har ett uppmärksamhetsproblem. Du kan inte minnas det du inte tydligt såg. Du kan inte minnas det du inte verkligen hörde. Du kan inte minnas något som ditt sinne aldrig fokuserade på. Varför är detta så viktigt? För om du inte löser just denna punkt kommer inget av de andra minnesstegen att fungera. Varje dag tar ditt sinne emot miljoner informationsbitar. Ljud, färger, rörelser, ord, ansikten, texter, notiser, rubriker, röster. Om ditt sinne försökte behålla allt detta skulle du bli galen. Så det väljer vad som ska sparas och vad som inte ska sparas. Och hur gör det valet? Genom din uppmärksamhet. Om du koncentrerar dig på något stannar det. Om inte försvinner det, som om det aldrig existerat. Din uppmärksamhet är nyckeln som låser upp minnet. Föreställ dig, du kliver ur en taxi. Du är trött, du tittar på din telefon, du tänker på middag. Du betalar chauffören och råkar lämna din väska i bilen. 5 minuter senare märker du det. Åh nej, min väska, mitt pass, min laptop. Du försöker minnas registreringsnumret, men ditt sinne ger dig ingenting. Varför? För att ditt sinne aldrig ägnade bilen riktig uppmärksamhet. Du såg den, men du tittade inte.
Du hörde chaufförens röst, men du lyssnade inte. Ditt sinne sparade aldrig informationen eftersom du aldrig gav det signalen. Föreställ dig nu att du hade pausat en sekund innan du steg ur. Du tittade medvetet på registreringsnumret, lade märke till chaufförens ansikte och sa till dig själv: Okej, det här är en vit Toyota med registreringsnummer 8473. Den enda sekunden av uppmärksamhet hade räddat dig från allt. Samma sak händer i klassrum eller när du tittar på en lärande film. Någon säger något viktigt, men ditt sinne är redan på annat håll. Du hör det, men det går inte in. Du läser en mening, men ditt huvud tänker fortfarande på en sång du hörde tidigare. Du lyssnar på en podcast, men samtidigt chattar du med en vän. Senare säger du: Jag studerade, men jag minns ingenting. Nej, du studerade utan uppmärksamhet. Du var fysiskt närvarande, men mentalt frånvarande. Om ditt sinne inte är där, är ditt minne inte heller där. Och det är inte ditt fel. Världen är byggd för att stjäla din uppmärksamhet. Sociala medier, notiser, multitasking, buller. Allt tränar ditt sinne att vara splittrat. Men sanningen är enkel. Du kan inte spara en fil du aldrig öppnat. Så skyll inte på ditt minne. Skyll på din koncentration. För minnet börjar med uppmärksamhet. Från och med nu, varje gång du vill minnas något, stanna upp, pausa, titta, lyssna, säg det högt, upprepa det i ditt huvud. Ge det 5 sekunders verklig uppmärksamhet. För de 5 sekunderna kan göra skillnaden mellan ett minne för livet och att glömma för alltid. Nu förstår du. Uppmärksamhet är dörren. Om du inte öppnar den kommer ingenting in. Därför är steg 2 grunden för all minneskonst. Steg 3. Förvandla ord till bilder. För ditt sinne tänker i bilder, inte i text. Nu när du har tränat din uppmärksamhet kommer nästa hemlighet. Ditt sinne minns inte ord, utan bilder. Låt det sjunka in. Om jag säger ordet elefant, vad dyker upp i ditt huvud? Bokstäverna E-L-E-F-A-N-T. Nej. Du ser ett stort grått djur med lång snabel, flaxande öron som rör sig långsamt. Så lagrar ditt sinne information som bilder, inte text. Så om du vill minnas något, ett namn, ett ord, ett faktum, ett tal, måste du förvandla det till en mental bild. Det förändrar allt. Ord är tråkiga, abstrakta. Ditt sinne vet inte vad det ska göra med dem. Men bilder är levande. De har färg, känsla, form, rörelse. Ett exempel. Du möter en flicka som heter Lili. Om du bara tänker Lili och dess namn glömmer du det inom några minuter. Men föreställ dig att du tänker att hennes hår är gjort av vita liljor.
Eller att hon håller en bukett liljor i handen och ler. Nu är hennes namn kopplat till en bild. Ditt sinne säger: åh, det här är intressant. Det sparar vi. Ju mer överdriven, rolig eller konstig bilden är, desto starkare blir minnet. Vill du minnas ordet vulkan? Föreställ dig inte bara ett berg. Föreställ dig en gigantisk födelsedagstårta som sprutar ut het chokladlava. Lägg till ljud. Boom. Lägg till doft. Bränd choklad. Det låter barnsligt. Men just därför fungerar det. För minnet kommer ur känsla. Minnet kommer ur rörelse. Minnet skapas när ditt sinne säger: wow, det här är häftigt. Låt oss öva med en lista du vill minnas. Mjölk, ägg, bok, skor, katt. Lär dig inte detta som en robot. Gör det till en bildberättelse. Ett enormt mjölkpaket läser en bok, sitter på ett par skor, medan en katt med glasögon tittar på och ägg faller från himlen som snöflingor. Nu skrattar du. Nu ser du det. Och du kommer aldrig att glömma det. För ditt sinne lagrar historier och bilder, inte punktlistor. Denna teknik används av minnesatleter som kan minnas hundratals ord på några minuter. Skådespelare använder den för att minnas långa manus. Språkinlärare använder den för att lagra tusentals nya ord i huvudet. Talare använder den för att hålla föreläsningar utan anteckningar. Och nu kan du också använda den. Läs inte bara, se. Från och med nu. Läs inte bara information. Se den. Känn den. Rör den i ditt huvud. Gör namn till ansikten. Idéer till bilder. Fakta till roliga scener. För om du gör det kommer ditt sinne inte längre att vara en läckande hink, utan ett kassaskåp fullt av klara, oförglömliga bilder. Detta enda steg kan göra ditt minne 10 gånger starkare. Särskilt när du lär dig svenska, nytt ordförråd, tal eller vad som helst som du vill minnas för alltid. Steg 4. Använd berättelsemetoden. För ditt sinne är byggt för berättelser, inte för listor. Här är en sanning som kan förändra ditt liv. Ditt sinne gillar inte tråkiga fakta. Det älskar drama. Det älskar karaktärer. Det älskar känslor. Det älskar berättelser. Därför är nästa teknik så kraftfull. Om du vill minnas något, lägg in det i en berättelse. Denna metod är så effektiv att den används av minnesatleter, Hollywoodskådespelare, lärare, talare och till och med gamla filosofer. Varför fungerar inte listor? Föreställ dig att någon säger: här är en lista, kom ihåg den. Äpple, häst, jacka, ljus, glass, moln, strumpor, stol, träd, apa. Om du försöker memorera detta direkt kanske du minns 3 eller 4 ord, kanske 6 om du anstränger dig hårt. Men efter 5 minuter är allt borta. Varför?
för att en lista inte har någon koppling. Varje punkt flyter ensam, utan relation, utan känsla, utan mening. Nu ändrar vi metoden och använder en berättelse. Istället för att memorera gör vi en galen, rolig, känslosam berättelse. Klar? Ett enormt äpple faller från himlen och träffar en häst på huvudet. Hästen gnäggar, springer in i en butik och stjäl en jacka. Den tänder ett ljus för att se i mörkret, men råkar smälta en glass. Glassen exploderar i ett moln som regnar strumpor. En strumpa träffar en stol som förvandlas till ett träd. Från trädet svingar en skrattande apa ner och gör tummen upp. Nu stanna upp, blunda och berätta berättelsen för dig själv igen. Du kommer att minnas varje ord i rätt ordning. Varför? För att listan inte längre är en lista. Det är en film i ditt huvud. Berättelser har samband, varje del leder till nästa. Berättelser har rörelse, och ditt sinne älskar rörelse. Berättelser har känslor, även om de är löjliga, säger ditt sinne. Det här är kul. Berättelser skapar en visuell scen, och nu är det inte längre text, utan ett minne. Så här minns barn sagor ord för ord, men glömmer sina mattetal. Så här fastnar filmcitat i åratal, medan nyhetsrubriker försvinner dagen efter. Vill du minnas din att göra-lista? Gör den till en berättelse. Vill du minnas ordförråd? Förvandla varje ord till en bild och bygg en berättelse. Vill du hålla ett tal utan anteckningar? Gör varje punkt till en del av din inre historia. Du behöver aldrig mer plugga på samma sätt. Berättelsen behöver inte vara logisk. Tvärtom, ju knasigare, desto bättre. Ditt sinne behåller överraskningar, inte logik. Så låt dig själv vara kreativ, knasig, barnslig. För det här handlar inte bara om att förbättra minnet, det handlar om att befria det. Använd berättelsemetoden. Och om du använder den rätt kan du bokstavligen förvandla allt som är tråkigt till något oförglömligt. Det är minneskraftens superkraft. Steg 5. Träna med utspridd repetition. För en gång lärande betyder inte verkligt lärande. Nu ska jag berätta en smärtsam sanning om skola, prov och minne. Att plugga i sista minuten är inte lärande. Och om du memorerar något en gång betyder det inte att det stannar för alltid. Ditt sinne behöver tid, avstånd och repetition för att lagra saker permanent. Här kommer tekniken med utspridd repetition in. Den är en av de mest kraftfulla minnesteknikerna som finns. Språkinlärare, läkarstudenter, minnesatleter och toppresterande inom alla områden använder den. Tänk på minne som att skriva i sand.
Idag lär du dig något, du skriver det tydligt. Men imorgon kommer vinden, vågorna sveper över det. Bokstäverna bleknar. Nästa vecka är det borta. Detta kallas Ebbinghaus glömskekurva. Ja, det är riktig vetenskap. Om du inte repeterar information glömmer ditt sinne den snabbt. Så här besegrar du glömskan. Lär dig något en gång. Repetera det efter en timme. Repetera det igen efter en dag. Sen efter 2 dagar. Sen 4 dagar. Sen en vecka. Sen 2 veckor. Varje gång du repeterar säger ditt sinne: aha, igen, det här måste vara viktigt. Och det lagras djupare och djupare. Efter 5 till 6 repetitioner med mellanrum blir minnet permanent. Det är som att steg för steg förvandla skrivande i sand till gravering i sten. Föreställ dig att du lär dig det svenska ordet slumpfynd. Det betyder att du hittar något bra utan att leta efter det. Du gillar ordet, du känner dig smart, du berättar det för en vän. Men sen ser du det aldrig mer. En vecka senare är det borta. Varför? För att du inte repeterade det. Prova nu med utspridd repetition. Första dagen lär du dig slumpfynd. En timme senare skriver du en mening. Jag hittade en fin bok genom ett slumpfynd. På kvällen säger du ordet högt. Andra dagen använder du det i ett samtal. 4:e dagen skriver du en kort berättelse med det. 7:e dagen hör du det i en podcast och ler. 14:e dagen förklarar du det för någon annan. Nu är ordet ditt för alltid, eftersom du inte bara träffade det en gång, utan byggde en relation till det. Så fungerar minne. Många elever använder gratisverktyg som Anki, Quizlet eller Brainscape. Dessa appar testar dig automatiskt med mellanrum. Men även utan appar kan du göra detta på papper. Rita en ruta, skriv in datumet och kontrollera varje par dagar. Det handlar inte om verktygen utan om tajmingen. Många människor känner sig frustrerade. De säger: jag har redan läst detta. Varför minns jag det inte? Jag har studerat i 5 timmar. Var tog det vägen? Svaret är: ingen repetition betyder inget minne. Att lära sig något en gång är som att vattna en växt en gång och sedan aldrig röra den igen. Utspridd repetition är som att regelbundet vattna den försiktigt tills den får djupa rötter och förblir stark för alltid. Om du bara tillämpar denna teknik kommer ditt minne inte längre vara tillfälligt. Det blir permanent, pålitligt och alltid tillgängligt. Steg 6. Använd känslomässiga kopplingar. För känslor gör minnen varaktiga. Nu säger jag något så kraftfullt att hela ditt minne kommer att förändras för alltid om du verkligen förstår det. Ju starkare känsla, desto djupare minne. Tänk på ditt liv.
Minns du vilka kläder du hade på dig för 7 dagar sedan? Förmodligen inte. Men minns du dagen då ditt hjärta brast? Eller ögonblicket då du skämdes i skolan? Eller det verkliga erkännande som någon gav dig som rörde dig till tårar? Varför? För att ditt sinne inte bara lagrar fakta, utan känslor. Därför är detta steg så starkt. Om du vill minnas något djupt måste du koppla det till en känsla. Du kan läsa en mening 10 gånger och glömma den imorgon. Men om en mening får dig att skratta, gråta eller känna styrka en enda gång, kommer du att minnas den hela livet. Det är känslans kraft. Den aktiverar en del av ditt sinne, amygdalan, som skickar signalen. Detta är viktigt. Lagra detta för alltid. Så fråga dig alltid, hur känner jag inför detta? Kan jag koppla det till en verklig upplevelse i mitt liv? Kan jag hitta ett sätt att verkligen bry mig om det? Föreställ dig att du lär dig ett historiskt datum. 15 april 1912. Titanic sjönk. De flesta trycker in det som robotar. De bryr sig inte, så du glömmer det. Men föreställ dig nu att du läser att 1500 människor dog. Att musiker fortsatte spela medan skeppet sjönk. Att mödrar höll sina barn. Att älskande viskade farväl. Att några gav upp sina platser för att rädda främlingar. Plötsligt är det inte längre bara ett datum. Det är en mänsklig berättelse. En tragedi. Ett minne av kärlek, förlust, mod. Och du kommer aldrig att glömma 15 april 1912. För nu känner du det. Varje gång du lär dig något, fråga dig: kan jag göra en personlig koppling? Har jag upplevt något liknande själv? Kan jag känna glädje, ilska, sorg eller förvåning här? Om svaret är ja, kommer ditt sinne att minnas längre. Om inte, behandlar det informationen som skräp och raderar den inom timmar. Även när du lär dig svenska, lär dig inte bara betydelsen. Känn ordet. Till exempel, ge upp. Säg inte bara att det betyder sluta göra något. Minns dagen då någon övergav dig. Eller ögonblicket när du själv gav upp något som var viktigt. Nu lever ordet i dig. Ett extra knep. Om det behövs, spela upp känslor. Ibland är ett ämne tråkigt, men du måste lära dig det. Försök ändå lägga till en känsla. Exempel. En matematisk formel. Arean av en triangel är lika med hälften gånger basen gånger höjden. Låter tråkigt? Föreställ dig att triangeln är en pizzaslice. Du är hungrig, men du får bara hälften. Smärtan av att bara äta en halv slice gör att du aldrig glömmer hälften. Ja, det låter barnsligt, men ditt sinne bryr sig inte om logik.
Det bryr sig om känslor. Till och med konstgjorda känslor är bättre än inga. Om du verkligen förstår och tillämpar detta kommer du att börja känna varje lektion levande. Och det som är levande dör inte. Steg 7. Lär ut det du lär dig. För att undervisa betyder att minnas dubbelt. Nu avslöjar jag en av de mest underskattade minneshemligheterna i världen. Om du vill minnas något för alltid, lär det till någon. Inte imorgon, inte nästa vecka. Lär det direkt, så snart du har lärt dig det. I det ögonblicket går du från mottagare till skapare. Du slutar vara bara elev och börjar bli mästare. Och det förändrar allt. När du förklarar någonting för någon tvingas du göra 3 saker. Först måste du återkalla det tydligt. För det andra måste du organisera det i ditt huvud. För det tredje måste du uttrycka det med dina egna ord. På så sätt bygger ditt sinne upp kunskapen inifrån. Och det du själv kan bygga upp igen kommer du aldrig att glömma. Det är som att hugga in det i sten. Varför? För att du inte bara har lärt dig det, utan också använt det, delat det och undervisat det. Och med undervisa menar jag inte att du måste bli lärare. Du kan göra många saker. Förklara för en vän vad du har lärt dig. Säg det högt för dig själv framför spegeln. Skriv en kort text om det. Spela in ett röstmeddelande där du förklarar det. Gör en liten video, även om ingen ser den. Du behöver ingen publik. Du behöver bara aktivera läraren i dig. Och när du gör det lär du dig djupare än någonsin. Studenter som lär sig och sedan undervisar andra får upp till 90% bättre resultat på prov. Läkare som förklarar procedurer för nya assistenter minns dem snabbare. Till och med andliga lärare säger: när du undervisar helar du dubbelt, en gång för den andra och en gång för dig själv. Att undervisa är inte slutet på lärandet. Att undervisa är beviset på lärande. Det är ett av de starkaste mentala verktygen i världen. Och det bästa är, det är gratis, det går snabbt och du kan göra det direkt. Om du använder detta steg varje dag blir du en minnesmaskin. Och ännu mer, du kommer att inspirera andra genom ditt lärande. Helt enkelt genom att vara dig själv. Steg 8. Skapa ett minnespalats. För ditt sinne minns platser bättre än fakta. Detta är en av de mest legendariska minnesteknikerna i historien. Den användes av gamla grekiska filosofer. Idag används den fortfarande av minnesatleter över hela världen. Den är så kraftfull att människor kan minnas ordningen på hela kortlekar, fullständiga tal eller hundratals slumpmässiga fakta på bara några minuter. Den kallas minnespalatset. Och nu ska jag visa dig hur du bygger ett. Vad är ett minnespalats? Ditt sinne är naturligt bra på att minnas platser, rum, byggnader, hus, gator.
Till och med efter 10 år minns du kanske fortfarande huset där du bodde som barn. Väggarnas färg, var soffan stod, doften från köket, ditt favoritgömställe. Varför? För att ditt sinne älskar platser. Platser förankrar information. Och föreställ dig nu, tänk om du kunde lagra all information du vill minnas i en välbekant plats i ditt huvud. Du skulle kunna vandra genom ditt minne som genom en korridor och plocka upp varje detalj igen. Det är minnespalatset. Så här bygger du det steg för steg. Välj en plats du känner väldigt väl. Ditt hus, din skola, ditt favoritcafé. Platsen måste vara bekant så att du lätt kan gå igenom den i tankarna. Ta ditt hus. Föreställ dig att du går igenom det. Du ser ytterdörren, sedan vardagsrummet, köket, badrummet, sovrummet, balkongen. Föreställ dig allt så tydligt som möjligt, som i ett mentalt dataspel. Nu kopplar du informationen du vill minnas till varje plats. Anta att du måste lära dig 10 svenska ord: hund, träd, nyckel, stol, musik, bröd, regn, bok, berg, frihet. Hur kan du minnas dessa? Mycket enkelt. Placera dem i ditt minnespalats. Du kommer till ytterdörren. Där står en gigantisk hund som skäller och välkomnar dig. Du går in i vardagsrummet. Mitt i rummet växer ett enormt träd som bryter igenom taket. Du går till köket. På bordet ligger en glänsande gyllene nyckel. Du går till badrummet. Istället för ett handfat står där en stor stol. Du går till sovrummet. Väggarna skakar eftersom hög musik strömmar ur högtalarna. Du går ut på balkongen. Överallt ligger smulor och färskt bröd. Du tittar upp. Det börjar regna inomhus. Droppar faller i ansiktet. Du går tillbaka till hallen. En stor bok öppnas och sidorna blåser runt. Du tittar ut i trädgården. Där reser sig ett högt berg. Till sist öppnar du en hemlig dörr och hittar frihet som glöder som ljus. Nu är listan inte längre en lista. Det är en promenad. Du behöver bara gå igenom ditt hus så dyker orden upp av sig själva. Detta fungerar inte bara för ord utan också för tal, siffror, listor, presentationer. Vad du än vill. Ju konstigare, livligare och mer färgstarka dina bilder är, desto starkare blir ditt minnespalats. Varför fungerar det? För att ditt sinne gärna minns platser. För att det skapar en naturlig ordning. För att det lägger till rörelse och interaktion. Och för att det händer i ditt eget utrymme. Och ditt eget utrymme är alltid bekant och oförglömligt. Från och med nu, varje gång du behöver minnas en ny lista, kan du bygga ett minnespalats. Börja litet. Använd ett rum och 10 platser.
När du blir bättre kan du använda hela hus, skolor eller till och med hela gator. Du kan lagra hundratals fakta och gå igenom dem när som helst, som om du hade ett personligt bibliotek. Detta är inget trick. Det är gammal visdom, testad i tusentals år och fortfarande använd av de bästa i världen. Steg 9. Repetera precis innan du går och lägger dig. För natten är den tid då ditt sinne bestämmer vad det ska spara. Ett faktum som aldrig lärs ut i skolan, men som är vetenskapligt bevisat. Det du gör under de sista 10 minuterna före sömn kan avgöra vad du minns för resten av livet. Ja, ditt sinne har en speciell kraft på natten. Och om du inte använder den rätt, slösar du bort den bästa chansen att bygga minnen. Varför? För att ditt sinne inte vilar under sömnen. Det rengör, organiserar och lagrar allt du har lärt dig under dagen. Det är som en bibliotekarie som går igenom de böcker du har öppnat. Han bestämmer. Detta sparar vi. Detta raderar vi. Detta går till långtidsminnet. Detta är värdelöst. Och vad avgör vad som sparas? Repetition plus känsla plus timing. Så om du repeterar något precis innan du går och lägger dig, skickar du en signal till ditt sinne. Detta är viktigt. Spara detta. Och exakt det gör det. Föreställ dig att du lärde dig 10 svenska ord på eftermiddagen. Du gjorde det bra, men på kvällen tittade du inte på dem igen. Istället scrollade du på Instagram, såg 10 videor och 5 memes. Ditt sinne säger: aha, dessa roliga klipp är viktiga. De såg han precis innan han somnade. Och så sparas de. Men de svenska orden hamnar i papperskorgen. Föreställ dig nu en ny rutin. Innan du går och lägger dig tar du 5 minuter. Du sitter stilla. Du repeterar dina 10 ord. Du säger dem tyst. Du gör meningar med dem. Du känner dig stolt. Sedan somnar du. Ditt sinne säger: ja, detta är viktigt. Detta sparar vi för alltid. Du vaknar starkare. Vad kan du alltså göra varje kväll? Stäng av distraktioner. Ingen telefon, ingen hög musik. Ta fram ditt block eller dina kort. Repetera det du har lärt dig under dagen. Även bara 5 punkter. Säg dem högt eller tyst. Blunda, föreställ dig dem. Känn dig nöjd. Somna lugnt. Denna lilla ritual kan förändra ditt minne för alltid. Varför är detta steg så speciellt? Det tar ingen extra tid. Det är en del av din naturliga sömnprocess. Det förbättrar minneskonsolideringen kraftigt, vetenskapligt bevisat. Det bygger upp konsekvens och disciplin. Det förbättrar inte bara ditt minne, utan också din sömnkvalitet och koncentration. Detta är en hemlig kraft som de flesta ignorerar, men som mästare använder varje natt. Steg 10.
Skriv ner saker. För att skriva är hjärnans spara-knapp. Det finns en anledning till att människor glömmer det de läser, glömmer det de hör, glömmer det de ser, men nästan aldrig glömmer det de skriver ner. Varför? För att skriva aktiverar ditt sinne på ett helt annat sätt. Det saktar ner ditt tänkande, tvingar dig att ordna dina tankar och skapar en stark koppling mellan hand och minne. Att skriva är som att trycka på spara-knappen i ditt huvud. Om du inte skriver, svävar det. Om du skriver, landar det, förankras och stannar. När du hör eller läser något är ditt sinne passivt. Det säger, okej, låter bra. Och ofta glömmer du det inom några minuter. Men när du skriver ner något med handen blir ditt sinne aktivt. Det säger, vänta, detta är allvar. Jag måste förstå detta väl. Och där börjar det verkliga lärandet. Att skriva hjälper dig inte bara att minnas meningen, utan också att förstå betydelsen bakom. Och när du förstår, minns du för livet. Föreställ dig att du lär dig det svenska ordet uthållighet. Du läser betydelsen, förmågan att fortsätta trots svårigheter. Du nickar, du förstår, men om du inte använder det, inte säger det, inte repeterar det, glömmer du det imorgon. Prova så här. Du tar fram ditt block. Du skriver ord, uthållighet, betydelse, förmågan att fortsätta när det är svårt. Mening. Hon tränade med uthållighet varje dag. Personlig koppling. Jag vill också ha uthållighet när jag lär mig svenska. Denna process tar 1 minut. Men nu är ordet inte bara en definition. Det är en berättelse, en känsla, en del av ditt liv. Du har skrivit in det i ditt sinne. Att skriva på tangentbord går snabbt, men att skriva för hand är verkligt. När du skriver på datorn rör sig fingrarna automatiskt. När du skriver för hand saktar du ner. Du känner bokstäverna. Du ser varje form. Denna fysiska handling bygger djupare minnesspår i ditt sinne. Vetenskapen bekräftar, studenter som skriver anteckningar för hand minns bättre än de som bara skriver på dator eller markerar text. Så om du verkligen vill minnas, ta en penna, ett block och gör lärandet fysiskt. Vad ska du skriva ner? Allt du vill minnas, särskilt nytt ordförråd, viktiga fakta, motiverande meningar, kärnidéer från böcker eller föreläsningar, citat som rört dig eller lärdomar du aldrig vill glömma. Att skriva är att bygga ditt personliga bibliotek. Du bygger ditt eget minne. Och tro mig, ett enda anteckningsblock fyllt med uppmärksamhet är mer värt än 10 videor du bara konsumerat utan att göra något. Börja idag med att skriva varje dag. Även bara en mening. Det är inte bara bra för ditt minne, det är en superkraft. Steg 11.
Använd aktiv återkallelse. För att testa dig själv bygger ett verkligt, oförstörbart minne. De flesta gör ett stort misstag när de studerar. De tittar på lösningen om och om igen och tänker: jag förstår, jag kan det. Men förstå är inte samma sak som att minnas. Den verkliga frågan är: kan du återkalla det utan att se det? Om svaret är nej, äger du ännu inte kunskapen. Här kommer aktiv återkallelse in. Det är den starkaste och ärligaste minnestekniken i världen. Vad betyder det? Väldigt enkelt. Stäng boken. Stäng appen. Pausa videon. Och fråga ditt sinne: kan jag minnas detta? Inget fusk, inget kopiera, inget titta. Bara du, ditt sinne och sanningen. Denna process, att dra ut information, tvingar ditt minne att bli starkare. Ju oftare du drar, desto mer behåller du. Föreställ dig att du lär dig meningen. Konsekvens är viktigare än intensitet. Du läser den, du gillar den, du förstår den. Men nu testar du dig. Du täcker meningen. Du frågar dig själv: hur var det där citatet? Vad betyder det? Kan jag säga det med mina egna ord? Skulle jag kunna förklara det för en vän? Kanske tvekar du först? Kanske minns du bara halva. Det är okej. Just i den kampen sker verkligt lärande, för nu arbetar ditt sinne. Nu blir det starkare. Upprepa processen nästa dag. Du kommer redan minnas det bättre. Gör det igen en vecka senare. Då kommer du minnas det för livet. Varför fungerar detta så starkt? Tänk på det som gymmet. Att läsa är som att titta på någon som tränar. Aktiv återkallelse betyder att du själv lyfter vikten. Varje gång du återkallar något lyfter du en mental vikt och ditt sinne blir starkare. Efter att du har läst, stäng boken och skriv vad du minns. Efter att du har sett en video, pausa och säg högt vad du lärt dig. Använd flashcards. Se frågan och försök minnas svaret utan hjälp. Innan du går och lägger dig, återkalla 3 saker du lärt dig den dagen. Fråga dig själv, som i en quiz: vad betyder detta ord? Kan jag använda det i en mening? Läs inte bara om och om igen. Återkalla, bygg upp igen, minns. För återkallelse skapar bevarande. Ja, det känns obekvämt. Ja, det är lättare att bara läsa eller titta igen. Men om du vill ha ett minne som varar för alltid, måste du vara villig att testa dig själv i tystnad. Inte bara under ett prov, utan varje dag för dig själv. Så formas mästare. Så skapas djup kunskap. Gör detta till en del av din dagliga minnesrutin och ditt sinne blir ostoppbart. Steg 12. Skydda ditt sinne från överbelastning.
För ett överfullt sinne minns ingenting. Vi avslutar den här resan med en sanning som nästan ingen pratar om, men som förstör ditt minne i det tysta varje dag. Ditt sinne är inte gjort för att bära allt. Det ska bara bära det som är viktigt. Men just nu är ditt sinne överlastat, fullt av brus, fullt av skräp, fullt av information som inte hör hemma i ditt liv. Du glömmer inte för att du är lat. Du glömmer för att ditt sinne är för fullt. Om ditt huvud är fyllt av 10 000 värdelösa notiser finns det inte plats för den enda sak som kunde ha förändrat ditt liv. Låt oss återställa det. Varje dag vaknar du och cykeln börjar. Du scrollar på Instagram innan dina fötter nuddar golvet. Du ser 5 YouTube shorts innan du borstar tänderna. Du kollar 3 appar innan frukost. Du tar in 100 åsikter som inte ens är dina. Du tittar, lyssnar, klickar, scrollar. Och redan klockan 9 på morgonen är ditt sinne utmattat. Din dag har knappt börjat, men ditt minne har redan gett upp. Det är den dolda fienden till minne. För mycket input, för lite tystnad. Ditt sinne är som ett glas vatten. Om du ständigt fyller på utan att någonsin tömma det, rinner det över. Det spiller. Det går sönder. Och därför glömmer du. Föreställ dig att du på morgonen gör en kort inköpslista i huvudet. Mjölk, bröd, äpplen, tvål, lök. Du skriver inte ner den för du tänker: det minns jag, det är bara 5 saker. Men efter listan kollar du din telefon, scrollar genom 25 notiser, ser 2 YouTube-videor, svarar på WhatsApp, går genom Instagram, läser nyheter, ser 10 memes och pratar om en Netflix-serie. När du äntligen är i affären är ditt huvud tomt. Du minns mjölk och äpplen, men lök och tvål är borta och du är frustrerad. Varför glömde jag någonting så enkelt? Svaret är inte att du är dum. Inte heller att ditt sinne är svagt. Svaret är: ditt huvud blev överfullt av skräp. Den viktiga listan begravdes under en hög av meningslöst innehåll. Inte för att den var oviktig, utan för att du gav för mycket utrymme åt det oviktiga. Sinnet är en trädgård, inte en soptipp. Du måste skydda ditt minne som en trädgård. Om ogräs växer fritt kväver det blommorna. Fråga dig själv varje dag: vad släpper jag in i mitt huvud? Bygger detta upp mig eller överbelastar det mig? Gör jag mig starkare eller gräver jag ner mig själv? Om du vill ha ett bättre minne behöver du bättre gränser. Hur skyddar du ditt sinne? Med starka vanor. Börja dagen i tystnad. Innan du rör din telefon, ge dig själv 5 minuter av stillhet. Andas. Sätt en intention. Låt ditt sinne vakna rent. Begränsa meningslös information. Avfölj brus. Stäng av notiser. Gör inte ditt sinne
till en soptunna för andras oväsen. Använd journaling för att tömma ditt huvud. Skriv ner dina tankar varje kväll. Det hjälper ditt sinne att släppa stress och behålla det viktiga. Öva digital fasta. Ta 1 timme varje dag utan telefon. Bara du, ditt block, dina tankar. Märk hur lätt ditt huvud känns då. Välj medvetet vad som förtjänar din energi. Inte varje meddelande behöver ett svar. Inte varje video förtjänar din tid. Inte varje tanke förtjänar en plats i ditt minne. Skydda ditt sinne som du skyddar ditt hem. Du skulle inte låta främlingar sova i din säng. Varför låta främlingar bo i ditt huvud? Du kan inte ha klarhet, styrka, fokus eller riktning om ditt sinne drunknar i distraktion. Detta är inte bara ett tips. Det är ett krav för mental överlevnad i den moderna världen. För minne betyder inte bara lärande. Det betyder att skapa utrymme för det som räknas. Från och med idag, var obarmhärtig med vad du tillåter i din mentala värld. Du har bara ett sinne. Slösa det inte på brus. Det var steg 12. Skydda ditt sinne mot överbelastning. Det är det sista filtret, den högsta disciplinen, den tysta superkraften som tar ditt minne till en ny nivå och ditt liv i en ny riktning. Nu känner du till de 12 beprövade stegen för att minnas allt för livet. Inte bara tricks, inte bara tips, utan verkliga, kraftfulla, transformerande strategier som gör att du minns snabbare, lär dig svenska bättre, förstår allt djupare, bygger självförtroende i ditt sinne och äntligen tar tillbaka kontrollen över fokus, uppmärksamhet och lärande. Men glöm inte en sak. Att bara känna till dessa steg är inte nog. Du måste leva dem, öva dem, tillämpa dem. För verkligt minne handlar inte om genialitet, utan om dagliga val. Skriver du ner det du lär dig? Lär du genom att undervisa andra? Skyddar du ditt sinne mot överbelastning? Repeterar du innan du somnar? Visualiserar du? Bygger du ditt minnespalats? Repeterar du med känsla? Rensar du ditt mentala skräp? Om svaret är ja, välkommen. Du är inte bara någon som minns väl. Du blir någon som minns det som är viktigt. Denna föreläsning handlar inte bara om minne. Den handlar om att väcka den verkliga kraften i ditt sinne. Och en sak till. Denna föreläsning är inte bara en gåva till ditt minne, utan också till din svenska. Varje mening, varje ord, varje steg har hjälpt dig att utvecklas i koncentration, klarhet och språkförståelse. Om detta har berört dig, om du vill ha mer som gör dig smartare, starkare och mer flytande, stanna kvar hos oss. För här lär vi oss inte bara svenska.
Vi blir den bästa versionen av oss själva. I språk, i liv, i minne. Ditt sinne är redo. Gör det oförglömligt.